Jag kommer att sakna Danelle, det kommer jag. Allt kommer ju pausas över jul. Men vem behöver vi kontakta innan så att allt är bokat? Den här veckan är ju insane. Vi ska försöka liksom innan julen få ihop renoveringen, att allt blir färdigt. För när Danielle åker, då försvinner ju även hantverkare och snickare kort efter. Bubbelpoolen? Ja, den skulle du tömma vatten på, hade du lovat. Vad heter han? Christian? Men herregud. Det här blir bara värre och värre ju. Ja, men vi var ju tvungna för att få bort uterummet. Jo, men vad ska grannarna säga liksom? Alltså, de kollar in här. Först och främst är det inte ens... Alltså, nu har jag inte ens slått in väggen rätt liksom. Alltså, det är ju... Nej, men det där är ju Johnny. Det är ju kaos. Varför, vem slår in där i hörnet liksom? Ja, det är Johnny. Och sen... han skyller ju på dig och säger att du har godkänt. Nej, jag har inte godkänt det här. Jag visste inte ens om det här. Det är inte så att, wow, vilken chock jag får när jag och Danielle går ut. Jag vet att det ser ut så där. Men jag har lärt mig att acceptera det. Och det bästa för Danielle är bara att acceptera att det ser ut så där. Tills vi är färdiga och kan komma dit. Ett steg i taget. Det här har inte jag sett ju. Hela utrymmet är borta nu. Vad gör man nu då? Väntar tills det blir vår. Ska vi se hur poolen mår den. Den mår inte bra. Gör du inte det? Den där snackar jag om. Ja, men den ska ju rivas. Den får ju må som den mår. Det är ju den här jag bryr mig om, för den här ska ju vara uppe på terrassen sen. Ja, den mår helt okej ändå. Alltså det jag behöver göra nu med den här, ja, innan jag tömmer vattnet, är ju klåra den. Varför ska du klåra den innan du tömmer vattnet? För att det, jag ska klåra, alltså döda alla bakterier, sen ska jag tömma den och sen ska jag lägga in vatten, nytt vatten igen. Det är ju jävligt mycket att fixa innan jag ska åka, så jag vet inte hur jag ska hinna med allting om jag ska vara helt ärlig. Jag tänker att jag får väl bara ringa runt och försöka hinna med det jag hinner med. Shit. Den som ska njuta av bubbelpoolen är väl den som ska ta hand om den. Jag har inte hoppat in i den här en enda gång under hela året. Det är ju bara en massa andra som badar och knullar och allt möjligt i den här jävla bubbelpoolen. Och så ska jag stå här och, du vet, och byta klor och vatten och få skit för allting. Alltså kolla, det ser ut som en atombomb har kommit där på trädgården. Alltså på riktigt. Men alltså kolla här, ingenting är ju täckt för. Alltså allt ligger ju bara helt öppet och du vet. Det här har ju varit här i 6-7 månader. Och vad är det här? Varför är det ett akvarium här? Har inte den varit här i typ en månad nu? Nej, men några veckor i alla fall. Jag har lärt mig en sak som jag är så jävla tacksam över. Och det är att inte försöka förändra saker man inte kan förändra nu. Jag vet att trädgården ser skit ut. Jag fattar att det är mycket i huset liksom och vi reser mycket. Men vi behöver hitta någon som i så fall har tagit hand om utsidan. Det enda jag tycker vi ska försöka rädda på utsidan, det är bubbelpoolen. Resten låter vara. Vi börjar inomhus. Vi gör färdigt inomhus. Sen går vi ut. Jocke är ju lite som mig. Han kan inte ta ledigt. Den här människan, det kliar i hans... Alltså han har ju liksom ormar, getingar, bin, smulor. Alltså allt du kan tänka dig har han i sitt hål. Alltså så illa är det. Tyvärr så dras jag in i det också. Jag är också, det kliar också i mitt hål. Det gör det. Det gör det. Men han kommer ju vara med sin familj och sen kommer han sitta här och bara glo på en vägg. Och sen bara, vad ska jag göra nu? Jag ringer Danielle. Hej på er, Jocke och Jonna här. Vill ni se mer klipp så tycker jag ni ska prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Den hittar ni här nedan, eller hur? Ja. Och vill ni se hela avsnitt utav våran serie så ska ni gå in på Dplay och kolla. Ja, det tycker Luna Bell också.